Hallå, hallå. Södertälje alltså. Fan, där har jag ju bott. Jag borde ju fan hitta. Ja? Jävlar. Det kanske blir bra runda då. Ja, vi kör väl igång då snart va? Välkomna. Kaffe har vi va? Yes. Fan, det känns som att kameran är mycket närmare på något sätt. Jaha. Hur är hon här då? Var är jag någonstans? Va? Står den där va? Saltskog. Var kan du hitta den här, eller? Saltskog. Skogsängen. Nej, sandskog. Får ni grejer någonstans? Jag kan inga mig själv. Saltskog står här. Bra, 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 bra. Saltskoggård. Kanske lätt ändå, oavsett om de har bott här eller inte. Centrum. Saltskogscentrum är där. Vad är för väg här då? Vad åker vi på för väg? Här är det där typ. Där också det. Man måste fan lokalisera mig vart jag är man sa att mer. Vad är en gatadress helt enkelt? Salskogs. Där, Genetegränd var jag. Jag är fan på den här vägen som jag är här nu. Det måste ju vara det. Eller hur? Farmasvägen. Som jag får börja någonstans. Är det här farmasvängen då eller? Kan det vara det? Måste det vara det. Måste det vara det. Då står jag typ här uppe någonstans då. Vänta nu här. Står typ där eller? Jag chansar på den på en gång eller? Måste det vara det. Ja, bra. Men det var även om jag inte hittade så var det fan enkelt att hitta den ändå. Ska jag det? Bra, då kanske jag kan få 5000. 25 totalt. Jaha, fan är det något annat då? Carlsberg. Carlsbergsvägen. Fan, jag har aldrig talat om områdena. Jag ska vara ärlig. Välkommen till Sörgården. Carlsberg och Sörgården. Fan, ligger det... Vilka stort områden då här då? Vad ska jag då? Åkan att jag känner igen mig, eller? Uppmanen utanför någonstans, eller? Här har vi en väg igen. Tegelbruksvägen. Det kommer jag aldrig hitta så här. Det är en chans att hitta den så här. Värsta husen här ju. Mitt ute på berget på någonstans. På berg någonstans. Jag verkligen är så källig alltså. Det är frågan. Uppmaningen är jävligt långt utanför. Det har jag inte varit förut uppmaningen. Fan, är jag på väg någonstans? Okej, jag åter åt fel håll, eller? Jag känner inte mig ett skit. Utan håll istället.
hitåt. Står han där, står det en kyrka här? Ja, borde kunna säga. Oj, det här är då. Hult står det, va? Kulturcenter. Okej. Okay. Jag kan därför inte varit här då. Här har jag en stor väg. Jag gick fel väg till den förut. Lina. Lina. Lina känner jag igen. Ligger fan. Ligger det så täljer jag verkligen. Det är någonstans ute i skobörsen då. Här är Lina någonting. Här är Lina någonting. Nu jävlar. Nu jävlar hittar jag det. Bara för det. Vad var det mer för skit då? En kyrka. Vi finner en kyrka här. Någon där någonting. Jag tror det är vart eller inte vad. Lina kyrka. Där har vi någonting i Santiago-kyrkan. Nu ska vi se. Här kanske det är. Här kan det vara. Det måste vara den här jäveln. Upp en ligger i vägen nu då. Tegelbruksvägen. Kan jag åka på den? Tillbaka till start. Och då var adressen hette. Mitt emot den där. Jag måste kolla om det är rätt här nu. Tegelbruksgatan till Tegelbruksvägen åker jag på. Ja. Karlbergsstigen. Karlbergsstigen där, ja. Den är inte riktigt där ännu, ja. Karlbergsvägen. Tora vägen. Det finns något som heter Tora vägen här, eller? Ja. Där då, Tora vägen. Det är precis vid det här huset där då. Alltså här någonstans. Ja, det här är rätt heller. Bara för att det är så fyrkant. Är det där parkeringen eller? Det måste vara parkeringen när jag visar där. Den stora plätten där. Den här. Så är det eller? Gör det. Check för bra tid också. Det är det som är grejen. Jag ska säga att jag står där, va? Ja, jag säger att jag sätter lite högre upp. Ja, fan, jag var ju rätt där jag satte den. Var jag inte det? Jo, jag var fan längre ner. Där jag hade satt på början. Ja, ja. 5000 igen, kör fan, crash. Okej, vad fan är jag nu någonstans då? Gabrielsvägen. Okej, mycket vägar gå efter det här. Och vart jag är på väg någonstans. Vad mycket jag har med att vara på uppehållet. Vad fan är jag på brådet nu då? Jag kan få komma till center, vore det trevligt. Den här husen känner jag fan igen. Ja, här känner jag mig. Tror jag. Här får området in här då. Undrar vi då, vad heter den här vägen? Jag tror det till och med en stor skylt, ja, precis. Älghus. Ren naturreservat. Vad fan är det där någonstans? Men jag tror jag vet vart det är någonstans. Jag är nog här uppe någonstans. Jag frågar vad fan jag är någonstans. Ragnhildsborgsvägen. Det är inte Ragnhild någonstans. Se bara på kartan där.
Ragnhilds barrikad på den här sidan. Eller? Ragnhilds Borgsvägen, hur fan är det? Eller Birkavägen måste det vara då, som är på den nu. Och in här då, eller? Så att jag Gabriels väg förut. Det var där. Men vi åker in här och kollar då. Rosenhem. Nähe. Va fan, okej. Okay. Ja, vänta, Rosenhem så där. Och så kan jag Floragatan. Är nästa det nu? Ja. Var börjar vi någonstans då? Okej, Ragnhildsvägen står det där. Jag precis kommer ihåg. Ravrisgränd. Jag är här nu då. Var fan börjar någonstans då? Ingenstans där jag sa. Gabrielsvägen, precis. Vad det jag sa att jag såg förut, ja. Gabrielsvägen och... Någon mer. Anelsvägen. Jag höger upp då, eller? Där är Gabrielsvägen. Kan jag vara här då, eller? Fan, det här är inte lätt. Ja, det är så här klurig jävla grej. Raffelsgatan. Över där, bra, okej. Okay. Då kan jag vara på den vägen faktiskt. Det kommer ut till Ragnhildsvägen igen, va? Gränden. Här upp borta. Jag vet inte det. Nej, det gjorde jag fan inte. Gabrielsvägen är inne på nu, okej. Okay. Är inne på Gabrielsvägen. Var kommer jag härifrån, eller? Så. Ingen nummer. Och där. 38. 28, 29. 1989 också då. Där är 29 och 2 också. Okej, jag ska gå efter huset istället då. Husnummerna. Precis i korsningen. Du vill ju ha 5000 på det här liksom. Men det måste ju vara där. Två hus bakom mig. Yes. Och ge ut den här korsningen. Kanske till och med där uppe då. Ja, så händer det mig igen. Fan, och en meter ändå. Det är bra. Men fan, jag hade kunnat vara 0 meter. Jag satte mig där först. Okej, nu jävlar. Biltema grejer nu jävlar. Nu ska vi se. Jag till och med klarar ut att flytta mig. Kan det vara så? Jag tror fan det. Är jag bär upp eller? Ja, nej. Då vet jag precis vart jag är. Ska vi se. Vad fan är vi någonstans på kartan? Här va? Moraberg. Jula. Var det Biltema då? Ica. Vad finns Ica här borta? Här. Hä? Borta bara zooma in på en karta så här och vet vart man är direkt, tycker jag. Här är ÖB. Måste verkligen lokalisera sig först. Vad fan är Biltema då? Men vi går efter ÖB då. Måste vara den här vägen. Åker här va? Precis, jag är ju fan här, precis ju. Jag är precis här då. Varför syns inte Biltema på kartan för? Det är lite, jag tycker det är lite läskigt. Ja, Plantagen där ligger här ovanför precis där jag är precis nu. Den här vägen heter ju någonting. Heter den vägen som jag har sagt att den heter, eller? Jakobsvägen någonting.
Ja, exakt. Ja. Då vet jag inte varför inte Biltema är med på kartan. Ska väl. Jag känner mig blind. Ja, ska se att jag är där då. Jag är precis där vid korset. Jag är precis där ju. Måste vara där. Var jag så högt upp? Ja, jag fick 5000. Fan, jag trodde jag skulle fucka upp det. Jag rörde mig inte ändå. Sista nu då. Yes, tänkte jag säga. Det här är perfekt. Hur fan helvete. Han är på ställen nu då. Allvar. Vad fan. Jag har lyckats få ett bra rudde hela tiden. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Okej, okay, vänta. Jag verkar vara i centrum, fan mig, eller? Måste vara så. Det här måste vara centrum. Men vad fan ska jag hitta dit då? Wow. Vad fan ska jag hitta centrum? Det är ju skitstort ju. Du ser, jag kommer ut på den här vägen. Kör igen mig då. Ja, nu gör jag. Där är jag. Där är det. Här var det att handla mat. Kattmat. Ibland. Käkat här nere ibland. På lunchen ibland. Här nere. Här är bron bara borta. Ja, det är kö. Bro, här, det är broöppning. Så ser ut så här. Ja, vad trevligt. Det är för att hata den här fucking staden. Men okej. Dalgatan är in på. Ja, ska vi se. Det är på den här sidan alltså. Tills vi bron. Där är bron. Har vi Storgatan där. Fan, Dalgatan då. Höger upp va. Här kan det vara. Fan, det är så svårt att hitta. Jag vet inte vart man är, men ändå ska man hitta på kartan liksom. Där är Dalbygatan. Vad är mer att gå efter då? Jag vet precis vart jag är annars. Det är så jobbigt. Jag inte hittar. Ja, svänger vägen bort. Korsning har vi. Vart har vi rörlysen någonstans? Där är rörlysen. Yes, då är jag höger upp alltså. Jag är precis här någonstans. Jag ska vara här någonstans. Men det är ju inte. Skämtar den eller? Där, okej. Okay. Dalgatan. Där uppe. Här åker jag nu. Ja. Har du mer? Har du någon restaurang där någonstans va? Stod det så där filen kanske stod eller något. Var så åkte jag sen då? Vet jag inte. Vi åkte tillbaka då. Övre Villegatan. Åkte upp, fan, därför det kom, men det måste ha varit. Min markering där. Fan, det känns som att, va? Ta vägen till slut här. Va? Här över Villegatan, okej, jag åkte mycket längre. Än vad jag trodde att jag hade gjort, okej, ja. Då är jag uppe i den här hålen här alltså. Kan det vara så lilla? Fan alltså, det är här uppe. Måste ju vara där. Har huset en nummer eller något? 41. Ingen nummer på den. Där står det 42 på den sidan. Jag måste veta om det här är någonting, att typ av kyrkan och slag. Eller föräldrakompetens. Ser inte ut att vara det direkt, va? Eller?
fan, det här är inte lättare. Här är en väg. Vad heter den här? Det här är också en pissgrej. Här finns det inte någonting att gå på. Täppgatan. Ja. Täppgatan har vi redan hans. Över Täppgatan. Vad hjälper det då? Ingenting egentligen va? Ja, nu är jag lost alltså. Jag känner igen mig mer ställe. Kanske jag ska titta runt mer och känner igen mig på ett annat ställe. Jag gör ju inte. Fredsgatan upp där. Jag åker på Täppgatan. Börjar en ny väg där nu? Täppgatan åker jag på. Det är en ganska lång Täppgatan. Fan vad jävla tans alltså, om man ska vara ärlig. Vet, det är så jävla... Fan, Täppgatan fortsätter ju här ju. Ja, Täppgatan fortsätter ju här. Jag åker på Täppgatan nu. Jag förstår, för det känns som det stämmer inte riktigt. På väg åt fel håll, alltså vrider hela kartan eller? Finns det nästan som till Fredsgatan? Det gjorde det väl inte? Jag är fan precis på det här huset där. Det sker någon typ av församlingsgrej. Finns det någon namn på den här eller? Det gör det inte. Det lär inte vara någon förening eller slag. Eller? Vad är det här borta? Vad är det här för väg här borta då? Har vi, så är det som Villa Villekulla. Amerikogatan är precis andra på andra sidan. Ja, det var inte här. Överhuvudtaget. Amerikagatan. Vad är det för väg här då? Det här verkar vara stor väg. Jag har varit ut på den vägen bara för att jag bra, tack. Här kommer vi från center. Här nere var vi ju nyss ju. Ja. Att den jävla soaffären som jag pratade om förut. Ah, shit, vad lost det är nu. Djur, här har djurhuset. Där är med Amerikagatan också. Okej, tack för det. Fan, ja, det är fast, förstår du mig? Men då, okej, då är jag alltså här igen nu då. Amerikagatan går in där. Vad fan ska jag, så går jag dit. Täppgatan igen. Jag vet inte alltså. Jag är på lite jävla skithåla ju. Här är fan inte lätt alltså. Penguin känner igen också. Det är väl det är ju. Det är där borta, det är här nere. Precis. Är så här högt upp alltså på kartan. Fan, jag kunde göra bort mig helt. Penguin är ju fan där borta, eller hur? Visst fan är penguin här nere. Ja, penguin ligger här. Där är penguin. Jag har inte syns så mycket, men det är en pizzeria där i alla fall. Karlslundsgatan, yes.
Ja, då är jag där alltså, Karlslund. Då är jag här alltså nu. Kan jag åka in på den här vägen då? Tillbaka till start. Fan, nu är jag uppe och gör bort mig totalt. Tur att jag tittar ner här då. Det är väl den vägen som kommer precis här nu. Nej, det här är fan inte. Jo, nej. Det här är inte. Amerikagatan här nere då. Jag tror fan jag är på den här öster. Jag måste vara på den här gatan här alltså. Jag måste vara här någonstans. Måste vara det. Ingen val nu. Två stora fucking hus. Mitt i litet skithus eller? Ja, det är den där röda. Ja. Jag sätter jag här nu. Jag är precis änden på det där huset. Där. Måste vara det. Fanns fuckat upp det här nu. Åh. Fan. Men det var lite rörigt alltså. Jag tror det var här borta på början. Här någonstans. Ja, stort gick tillbaka och kollade pengarna. 25 000. Yes! Bra! Hur länge sedan jag fick det? Tack för mig. Kommentera gärna om jag ska spela någon utav era städer.